Du fick dem i Discord. Nej men alltså jag vill ha dem i Facebook, ja, det, alltså. Ja, det här måste man ju fan scrolla. Alltså jag vill ha i Facebook. Jag heter Daniel. Ja, för då får man med dem i jävla. Alltså så kan han sluta skratta åt mig. Prata. Alltså, vad är det för jävla röst? Alltså man måste prata så här. Alltså vem är det? Jag låter ju... Ja, Ranelid. Ja, jag är en stjärna i min egna värld som vill ha en dime rätt upp i röven. Det tog inte många minuter. Ja, men... Skulle det Mike Possel eller inte? Alltså, jag skulle vilja bo i staden Röven. I Röven! Det finns en stad, tror jag, i... Eller? Som heter Röven, kom... den ligger i Laxå. Nej, det kommer ju från... Johan Glans. Ja, just det. Ja, men det som är att den där staden, det finns en by som heter Röven som ligger asnära Gullspång. Jag åker inte förbi den när jag ska åka hem, jo, men det är fan nära. Där, jag är alltid i Röven om man säger så. Jag har lite, lite bageri i Röven. Alltså, gärna du härmar. Han härmar Johan Glans. Vi ska se vad vi får igång för punkter. Vet du vilket avsnitt det är, Danne? 29. Oh, det tog en vecka att träna in det där. Alltså, så vi säger välkomna till avsnitt nummer 29 av Valuepodden allesammans. Vi är i... Fast jag har inte ens fixat frilla den. Men du får fixa det on stream. Det här är en en make-up tutorial med Robin Johansson och Daniel String. Nu kör vi. Kan ha en make-out tutorial. Ohoho. Det är ganska så bra. Ja, det är så alltså. Jälar. Vi får köra en 28 alla plus på den. Alla önskar att de fick mig i ryska posten på skoldiskorna. I sjuan. Alltså. Ryska posten. Ja, det var tidigare det alltså. Det var ju fan det bästa. Ja, eller hur? Alltså, jag vill bara hålla i hand alltså. Nu kör vi hålla handen. Det var så jävla med. Man hade handtag, fantag, klapp eller kyss. Eller långtradare om man var riktigt. Just det, långtraden. Galen. Men handtag. Ja. Och det hade varit det risktagande idag med coronan. Går in i ett rum och skakar hand med en främling. Ja, fast man köpte ut sig med handtag om det var någon som man verkligen inte ville. Då kunde man ha livlinan bara. Nej, jag kör bara handtag alltså. Jag gör bara det. Nej, Robert körde alltid långtradare med alla. Sa man långtradare, då får vi fan ställa upp på en långtradare. Han var känd som tradamackan i skolan alltså. Varenda gång alltså. När gick ettan körde de ryska posten med högstadiet. Nej, det var tidigare. Ja, det var tidigare. Varför gör man inte sånt idag? Det skulle vara jättebra isbrytare. Okej, okay, nu är det dags för ryska posten på en förfest. Ja, det är bara par liksom. Så, op, ja, du Göte, du får kyssa Arne här. Mm. Jag tänkte säga Diamond, men då hade Daniel blivit lite så här, alltid. Det tog ju 45 sekunder. Ja, nej, jag tror jag kommer ta med dig annars också. Vi får se. Ja, Danne, du ser inte lika tilt ut då. Du ser glad ut. Ja, det är ju topptipset idag. Ska det bli tredje gången gilt eller som vi faller på målsnöret? Nej, men jag tror jag har typ 4 kuponger med 7 rätt, så det är lite tiltande. Men idag är det 250 000 äde då. Sen bara, hur många rätt ska man ha i topptipset? Det är 8. Aha. Så får man 7 så är det inte ett öre. I fan, men, alltså, det finns så många tips. Europatips, stryktips, travtips. Det finns måltipset också. Oj, jaså. Måltidstips. Måltidstips, ja. Fan, ja, det vinner man alltid. Det är alltid jackpot på måltipset. Men jag vet inte vem som spelar på det. Aldrig hört. Nej, ja, det är rätt märkligt. I söndags. Ja, vad hände då? Jag streamade. Mm. Martin, du vann ju en turnering då. Ja, det var väl inte något att skryta med. Det är ju ungefär varje dag som man plockar hem en turre nu för tiden. Men ja, nej, en Daily Deep Stack PLO var det. Men det var ändå en bra. Vi spelade upp den i slutet av streamen där, för att jag var i buss allt. Det var det jag skulle komma till. Jag backade ju lite grann i söndags. Men det var så här, det var 2000 och på ett 6K-paket tror jag någonting. Så det var inte så farligt för en söndag. Men jag fick ändå lite min cashes. Men Danne som var så lugn och fin och sen började whina, sa det. Ja, men kolla.
och Danne började whina satan i slutet för att det gick så dåligt för han. Sen får jag veta idag, när vi spelar in det här måndag, att han backade mindre än mig. Ja, kan du inte vara glad för mig? Alltså. Och Danne, ja. Danne, han har plussat varenda dag, hela månaden. Jag hade ju faktiskt otur. Jag räddade $300 i 1650 Big Fish. Okay. Var det otur? Ja, jag var chipleader med 2 bord kvar, 30, jag tror det var 13 spelare. Och så torskade jag 3 all-ins i rad och jag var 75% favor alla gånger. Nej, det är så vidrigt. Så överlever ändå och sen alla bara slår bort sig på finalbord, fattar inte ICM. Det är det bästa som finns. Så kommer man, så har man 3 big blinds sen när man är 4 kvar så lädrar man också. Nej, men vadå, sa du inte att du hade otur nyss? Det lät precis som att du hade väldigt tur. Nej, jag hade ju otur 3 gånger innan finalbordet. Sen på finalbordet så hade jag bara folder och vänta läders. Ja, folk bara... jag tror vi har olika definitioner om alltså otur och tur. Men, någon som inte hade otur i söndags, det var ju Mac Freud som plockade hem vårt homegame. Mm. Och, ska sägas, det största homegame vi haft, tror jag, va? Ja, det måste det vara. Det blev 400... Var det 460 eller 480 dollar insamlat? Fick det jävligt fint. I och för sig, det första homegame vi hade tror jag kan ha haft mer. Men det här är det näst största. Men jag tror det var flest antal spelare. Nej, det var det inte heller. Det var det näst största antalet spelare. Men han fick $207 för det blev bara 4 priser. Ja, så var det. På över 30 spelare. Så att det, jag vet inte om det blev något fel. Vart utdragning från också. Ja, det var ju faktiskt så att det var Daniel som kom heads up mot honom. Jag minns inte riktigt. Det var det inte. Nej, det var inte. Du kom trea. Jag kom trea. Det just var Tja VGD som kom tvåa. Ja. Men stor grattis till McFroid som plockade hem $207 och valfri merch. Och jag snackade med honom här i natt och han valde att få hem en kopp. En value kopp. En value copy. Yes. Mm. Ja, vi ska skicka ut allting så snart det bara går. Jag har skickat några saker, lite glasögon. Men sen tänkte jag skicka resten för det är en hel del teaser som ska skicka ut också. Vi håller på att få en ny batch som ska komma här i veckan. Så hoppningsvis har jag väl fått dem. Jag såg att de skulle skicka så i alla fall. Så ja, vi får väl se när de kommer. Då kommer det komma lite ny merch till i alla fall, ni som väntar. Mycket bra. Den som väntar på något gott, den blir aldrig fet, som farsan brukar säga. Jag vet inte, vart... Robert Gustafsson. Ja, just det. Ja. Men har han fått det någonstans från, eller han som har hittat på det? Alltså just det. Förmodligen. Alltså, uttrycket eller ordspråket går ju, den som väntar på något gott väntar aldrig för länge. Jag kommer ihåg när jag gick i mellanstadiet och man räknade såna här matteböcker som är typ så här lejonet, krokodilen och såna här. Man började med, jag vet inte om det var hönan eller något, så gick man till någonting svårare och svårare. Men då hade jag gjort det, för jag var ganska duktig i matte, eller på den matten då, på mellanstadiet någon. Så jag hade gjort ut de böckerna som vi skulle läsa. Och nästa bok som var lite svårare fanns inte. Och så fick jag gå och vänta på att de skulle beställa hem den till skolan. Och sen en dag när jag kom till min skolbänk, då var det ett inslaget paket där. Och då var det min nya mattebok. Och då stod det just, den som väntar på en gott väntar aldrig för länge. Han blev aldrig fet så. Det blir du, Robin, säger. Nej, så var det. Men det var en liten side note. Mm. Men... ska vi kliva över från lämna söndagen, lämna homegamet och kliva in på allsvenska fantasy / FPL för att jag vill veta hur jag ligger till i den här Premier League-en. Alltså, för då ska vi ta oss. Vill du kika den eller? Ska vi börja med allsvenskan? Och där är vi fortfarande i samma omgång. Ja, det är helt sjukt. Super... alltså sen som förra veckan? Ja, det är en sån här superomgång med... dubbla omgångar för 4 lag. Så ikväll spelas de här 4 sista matcherna då. Idag måndag. Så, men ställningen just nu är väl ganska oförändrad skulle jag säga. Ja, ska jag kolla eller ska jag säga? Ja, men säg du. Ja, vi tar topp 5. Råsunda Fetto, FC Alexander Johansson i första platsen. Men bara ett poäng framför Bufflos, Jakob Duvmar som ligger på en andra plats där. SK Elvan, Mattias Österlund på en tredje plats. Sen har vi Bilbombs Jannes FC med Simon Faming på en fjärde plats. Och sen Pokerlabbet Hammarby, Tony Sjölund på en femte plats. Och sen kan vi lite signa med Danne ligger sexare, Hacke Hällnen. Så ser det ut i allsvenskan fantasy. Jajamän. Mm. Och sen har vi ju Fantasy Premier League som Robin sa. Precis. Ja, Premier League, det har jag lärt mig. Visst är det engelska ligan? Jajamensan.
Jajamensan. Vad fan är ditt vilket lag? Var mitt favoritlag? Du ligger... Vad sa du? Fan, måste vad gå var mitt här. Favoritlag? West Bromwich. Det just sämsta det. Laget just nu. West Bromwich. Oj, men du har ändå Barnes i ditt lag. 13 pinnar. Du hade kapten på Richarlison. Nej, det är så jävla sjukt. Alltså. Vad är men... det då? 24 pinnar fick han för det. Men han gjorde ju fan inget... Eller det var ju han Calvert-Levin eller vad heter som gjorde allting. Ja, men han fick alltså... Hur? Jag vill inte veta vem som gav mig poäng. Hur många poäng har jag? Vart ligger jag? Tre assister från Richarlison. Jag ligger ju... Jag, hur kan jag ligga sist? Jag ligger ja, ju du sist. Du har byggt skitlag. Är vi 81 nej, pers? Du ligger inte sist. Men nästan sist. Det är skillnad på sist och näst sist, Martin. Nej, det är jag, men nästan sist. Nu ljög du för alla. Ja, men... Den som ligger sist är Daniel Tyngell. Ja, Tyngell. Alltså snoppsak. Ja. Snoppsak, ja, eller hur? Visst ja. Det är det. Okej, men kan vi ta någon topp där då? Topp från botten då? Nej, nej, nej. Snoppsak. Vi kör topp 5 då. Eller vi kan köra topp 10, för då har vi inte kört första. Så jag ja. Går igenom alla lite snabbt. Nej, men inte topp 10 för många. Okej, topp 5. Korvkioskgubbarna Alexander Levinsson. Det var väl han som låg tvåa i någonting. Ja, strunt samma. Det här, nu får jag bara säga att den här omgången håller på fortfarande. Så, att vi så är inte det. Riktigt... Spela in måndag, okay. Klockan 18.20. Klopptoberfest, Peter Forsberg på en andra plats. Och det är riktiga Foppan. Som för övrigt vann namntävlingen. Mm. Kloptoberfest vart det bästa namnet enligt juryn. Jajamensan. Ja. Mm. Tredje plats, Two Season Wonder med Oliver Olgars. Fjärde plats, Lads on Tour eller Touré med Marcus Eriksson. Sen femte plats har vi Gidde Palema, Erik Lundén. Så de är just nu, men det har bara gått två omgångar så ja, jag kommer väl och plocka den där första platsen snart i alla fall. Vi får se. Ja, jag fick aldrig veta, vad låg jag? Av och av. Ja, vänta, vi ska se. Jag ska scrolla för bara. Det är ju 73, tror jag. 73? Hur många är vi? 81. Åh, jävlar! Ja, du ligger 73. Jag ligger inte ens... Jag ligger inte ens i sämsta 10%. Eller nej. Just på gränsen. Jag vet inte vad jag har byggt för lag, alltså. Det där är min topp. Vad gäller prestationer inom fantasyfotboll. Man får ju ingenting. Man får ju ingenting för backar. Det är ju inte som i jo, det andra. Om de håller vid nollan. De håller ju nollan. Kan men de fick säga ju sex. Att de är backande? Ja, det är de. Som fy fan. 6 och 7 poäng för en back. Det är ju helt ja, vidrigt. Det är ju bra. Ja, men skojar du eller? Timo Werner gav mig 4 och de förlorade med 2-0 på hemmaplan. Han var en bra back. Hur går det till? Ja, det är inte jag som utför. Nej, du ser, men han lurar mig och väljer backarna från Liverpool alltså, kör säkert. Nej, och så blir det skit det alltså. Det är ett jävla lag och skit. Ja, kolodar ni. Nej, men Daniel är ju riktigt, han lurar byxorna av en alltså och sen kör in den stenhårt. Ja, det är nu, hemskt. Nu börjar han referera. Ja, men det är alltså, det var bara man ska ligga där nere i botten alltså. Men alltså grejen är ju att du nej, men alltså man kan gå på backar. Det gäller ju att få offensiva poäng också. Inte bara nollorna. Nej, jag förstår det nu. Så. Ja, nej, men kul att så många är med. Och jag tror att det har trillat in några till. Nu är 81 då. Så att, ja. Fan vad roligt. Det går ju fortfarande att joina ett tag till. För er som har skapat ett lag från första början. Och lyssna på det här. Det finns information på vår hemsida. Välutan.se. Precis. Där kan ni hitta mer info där. Jajamensan. Ja. Så är det. Ska bara lägga in det här så. Ja. Men vi kliver vidare. Men kul av att det är så många som är med och kör Fantasy Premier League. Det är, ja, jag ska försöka skärpa mig. Och förstå den här och inte bara Aftonbladets manager. Jaja, vi får se. Pågående omgång. Vi kliver över till någonting som jag döpt till sjukt otur på stryket och på EU-tipset. Om du vill gå igenom det bara lite kort, Daniel, för de som undrar hur det går egentligen med våra andelssystem. Och sen kan du ta din andra punkt också. Mm. Ja, det var ju så att vi fick 12 rätt på stryket här. Vi missade på en utgång. Hur ska man förklara det då? Vi kör ju reducerade system. Och där
använder man sig av utgångar. Så till exempel är att vi säger att vi tre är lag då. Robin, Daniel och Martin. Och varför fick inte jag heta mitt vanliga namn? Robin, men jag säger alltid Robin. Martin, jag kan säga Brendovic eller någonting. Men skitsamma. Vi tre spelar en match i paddel. Och för att... Ja, nu kanske det komplicerar det ännu mer. Nej, jag fattar ingenting. En av tre ska vinna. Alltså, vi hade en 2-6 utgång. Vi satt 1-6. Okay. Så det var... Ja, vilket är väldigt otur. Och det var liksom, vi hade Middlesbrough mot Bournemouth. Och de gjorde till mål i, vad kan det ha varit, 83 eller någonting sånt där i Middlesbrough. Mm. Och den satte skiten, eller ja, satte käppar i hjulet. Annars hade vi väl haft någon typ 300 000. Ja, mer. Med alla 12 eller 11. Ja, någonting sånt. Så det var tråkigt. Så var det. Och sen var vi väldigt nära på Europatipset igår också. Ja, Bayer Leverkusen. Ja, vi hade två speaker som... Alltså, vi var inte lika nära där. Men nej, ändå, vi fick 11 rätt och 1000 tillbaka istället för 15. Alltså, när Lille ledde med 1-0. Men det var 1-1 i match. Ja, precis. Mm. Ja, så nära var det inte kanske. Nej, men den såg ljus ut i alla fall. Men ja, tråkigt. Så sjukt otur på stryk. Ja, och sen ska vi ändå nämna att Fritz fick alltså... eller ja, som lägger travsystemen. Joel Fritz fick 6 rätt, tippan in. Och det vart väl plus tillbaks i alla fall. Men det var ganska nära 7 rätt där också. Så vi föll på målsnöret på alla jävla tips. Precis. Det är ju nosar överallt. Mm. Och det ska man vara. För snart så kommer den där degen när vi binkar in 10 miljoner. Så det, ja, vi bara håller oss uthålliga. Övertygade. Ja, kanske det är miljoner, men snart kommer den i alla fall. Om vi tänker jävla otur vi har haft, så ja, lite rättvisa borde komma snart i alla fall, så att vi får den där utdelningen. Så, ja. Och vill ni, som det är några här som inte är med i våra andra spel men vill vara med, så kan ni gå in på valuetown.se och orientera er där till andelsspel, så hittar ni våra olika lag, andelslag som man kan gå med i. Precis. Du hade väl tagit bort några därifrån, Danne? Ja, just det var det jag skulle säga. Ja, det är ju så att det kan bara vara 50 som max i varje lag. Både Svenska Spel och i travlagen. Så nu höll det på att bli fullt i stryktipslagen, men då passade det på att rensa upp i båda lagen. Men det är bara att gå med igen via hemsidan eller länkarna som kommer ut på Facebook. Så det är ju liksom... Ja, jag kanske i framtiden kommer avsluta lagen istället. Kanske varje månad. Så börjar man om på nytt. Det enda som är nackdelen är ju att de som har, som du har Robin, att du köper automatiskt. Ja, det är exakt. Ja, det är men som sagt, det måste ju lösas på något sätt. För att man vill ju ge alla samma chans att kunna vara med. Ja, så är det. Men skulle det vara fullt om man frågar liksom, kan jag vara med, då kommer vi att du kan lösa det. För det är många som är inaktiva som har gått med och spelat förra veckan. Ja, men det är ju det. De inaktiva, de, rensa bort. De som inte var med förra omgången, de vart borttagna från laget. Och det är liksom inget, jag är inte så handvalt vilka som får vara kvar och inte kvar. Ja, då hade ju Martin åkt direkt. Men fan, det är jag som sponsrar med den där jävla potten i latin alltså. Jag köpte in jämnt och Danne bara, jag kör en andel nu alltså. Mm. Nej, så, ja, där. Så är läget. Mm, så är läget. Ett annat läge också är alltid övergångarna. Cosmopol ämnar i alla fall att öppna upp 1 oktober. Och det börjar dra ihop sig. Jag såg på deras hemsida att ingenting var ju spikat, men vad tror vi? Tror vi att det är så att de kommer öppna upp 1 oktober? Om ni vill gissa. Alltså, jag gissar nej. Oh. Men i övrigt så... Ja, det är kul för alla er andra. Men för mig så spelar det inte stor roll med tanke på att det är 3000 mil till närmaste kasino. Precis, så det var lite det som var grejen. Danne, om det öppnar upp 1 oktober, är du sugen på att åka och lira live? Eller avvaktar du? Eller är du inte alls sugen på live? Vad tror du själv? Jag fattar inte, alltså, du har inte spelat live på jättelänge. Jag kan tänka mig att värdet kommer vara insane. De här riktiga live-grabbarna som inte har fått spela på svin länge, så suttit hemma och spelat över köksbordet med sina, och sina bunkrat, andra, ja. Whisky-trötta gubbar, vet du. Bara tänk, nu jävlar ska vi åka dit och så ska vi plocka hem
turneringar och cash games. Ja, fy fan. Ja, det där var ju drömmen. Det värsta jag vet är ju att ha otur live. För alltså den smärtan är olidlig. För att du inte kan dra ifrån utan någon sitter och... Nej, alltså, då ska man vänta på någon som är kvar i turren eller så... Ska man åka hem och det tar en halvtimme eller liksom... En halvtimme? Ja, men det är ändå så här... Det är så negativt, ja. Alltså... Man kan inte regga någon ny turre. Då är det cash game och cash game är sjukt tråkigt. En halvtimme. Även om de är sjukt dåliga på cash gamet. Men... Ja, men alltså fan, det är det bästa. Nej, Danne, vi ska dra men dit sen när det öppnar. Vänta, det tar sån fruktansvärt tid. Varje hand folk ska spela på cash game. Men Daniel, det är ju en social grej. Nej, det här är inte, det är tjäna pengar. Bara pengar. Jag hatar människor. Nej, men det är klart det är kul ibland. Och cash game live är ju svinroligt också. Ja, det är skitroligt. Nej, det är skitroligt. Jo, för det vevas alltid. Tänk, ja, men det är så fiskigt. Tänk dig så här, Robin, Danne, som när vi satt där klockan typ spela som en fisk. 10-11 på morgonen, du vet när Danne satt på, alltså grät och sov på typ det där cash game bordet där vi spelade sviten och allting. Så är Daniel varenda gång han spelar live. Ja, det är, alltså, fy fan, han kommer ju, ja. Nej, fan, när vi åker dit, det blir skitbra. Spela massvis med turrar. Bra, du bjuder. Ja, jag kan bjuda. Jag vinner ju allt jag rör vid ändå. Alltså, yes, alltså. Då var du lite... Ja, why not? Ja, det låter ändå kul nu när jag pratar om det. Riktig Joakim von Anka, alltså. Han tar allt han ser, ja. Nej, riktigt sjuk. Ja, det var väl det som var svaret då. Daniel var kanske inte jättesugen, men så länge Martin bjuder, då jävlar, då är han där på en sekund. Så är det. Lite nyheter tänkte vi gå igenom. En sak som hände på vsop.com var att de gick in och bannade en spelare som hade hetat så här i 4 år tror jag. Så nickade Trump 2024. Och jag antar väl att det är någon så här omvalsnamn eller liknande. Och då valde vsop.com att gå in och banna alla som har politiskt inriktade nicks. Och jag är lite nyfiken på vad ni tycker om just den grejen. Ja, så vadå? De är ju ett privatägt företag. De får ju ha vilka regler de vill. Mm. Har man för konstiga regler så att man tappar kunder på det, då kommer man ju... Då är det liksom, då styr ju utbud efterfrågan och allt sånt där. Och är man inte... på en rimlig nivå vad gäller uppsatta regler så kommer det ju bita en i röven, så att jag har inga synpunkter på att de så länge de är konsekvent och bannar alla politiska inriktade nicks. Ja, men exakt. Alltså annars är det ju bara standardhyckleri som vanligt och dubbelmoral, men så är det ju alltid. Ja, men precis. Alltså jag tänker att det kommer mycket från Trump för att han är väldigt illa omtyckt, eller vad man ska säga. Så det var det som skapade honom. Ja, hade nekat Barack Obama, tror jag inte hade hänt samma. Alltså i förut, om man tänker så, för länge sedan. Utan jag tror att det startade med Trump. Sen är han väl illa omtyckt av mainstream media, men han är ju fortfarande president, så någon måste ju tycka om honom. Precis. Och sen tänker jag så här, det är väl om någon skulle nicka SD 2022 på Svenska Spel, då tänkte jag liksom så här, ja, jag vet inte riktigt. Eller... Nej, vadå, det är väl inte kontroversiellt. Vad är SD idag? Sveriges tredje största parti? Nej, men det jag menar är att folk hade förmodligen tyckt att det var ganska konstigt att heta en sån sak. Om man tänker liksom hur Sverige hanterar den här frågan. Eller om man, jag vet inte riktigt, om någon hade nickat typ som Moderaterna 2022. Jag vet inte, det låter ju inte lika... Det skulle man väl inte, det skulle man inte ens tänka på. Nej, alltså precis. Och det är ändå konstigt. Så om någon skulle nicka Miljöpartiet, okej. Nej, precis. Det är liksom... Nej, fan, ni måste banna det där, för det där är fan inte okej. Ja, nej, jag vet inte riktigt. Ska man få nicka Miljöpartiet 2022 eller fan, då måste man ju få nicka SD också såklart. Exakt. Så det håller jag helt med om. Men det, det är den enda synpunkt jag har, att det är, så länge de är konsekventa mot alla politiska inriktningar så får de göra vad fan de vill. Ja, men precis. Sen frågan är lite vart man börjar med gränsen. Kommer man gå in och banna någonting annat sen också? Men det, så man måste ju ha någon viss grej där man tar stopp. Liksom. Skulle någon nicka något riktigt sjukt så, ja, jag vet inte. Det är bara lite svårt att veta vart gränsen går. Ja, men precis. Men alltså, det är privata. Då får man ju ha sina egna regler. Och sen om folk inte tycker att de reglerna är bra, då kommer man inte vara på den plattformen. Så länge inte man börjar censurera folk privat eller i det offentliga. Mm. Så då har jag inga synpunkter alls på det faktiskt. Nej.
Det är väl inte världens största grej också. Hur många har politiskt inriktade nick och vad är ens ett politiskt inriktat nick? Ja, alltså ofta är det ju folk som vill alltså nicka så här roliga saker, så här boobies med siffror eller någonting, så här försöker komma undan. Det är väl det, eller lång jannesnoppen eller något sånt där. Alltså, eller in i röv. Det är Dannes favo. Martins gamla nick. Får jag säga så. De drog om till MKR, det var liknande. Ja. Ja, mycket köttad röv står det för. Det var lite så hemligt också. Jag fick reda på det sen. Alltså, Martin, vi gör så här. Alltså. Du får ju äta det här, men du får inte säga det till någon. Kan vi gå vidare? Martin är så äcklig. Ja, alltså. Ja. Vadå äcklig? Och är du som hade skrivit upp den punkten? Säg det här alltså, säg det här. Nej, jag kom bara på någonting. Skitsamma, jag tänkte så här, har jag ett R i mitt nick? Och så kan jag gå, fan, yes, det hade jag. Så det var ju bra. Det är en sån punkt, lite intressant att höra vad folk tyckte. Det verkar inte bli en jättestor nyhet i alla fall, för det var bara en nyhetssida som hade lagt in det. Så det var det. En annars väldigt, väldigt tråkig nyhet är att Darwin Moon, som kom tvåa 2009 när Joe Cada vann main event, gick bort nu. Jag vet, tror att det var typ igår eller väldigt, väldigt nyligen. Och för de som har, vi har ju pratat om det förut i podden, jag vet inte hur många som har sett det, men det var ju han som fick typ så här, ja, men SS kung träffade Seth och liksom vann varenda jävla hand i main event, och man kunde se flera, ja, men flera YouTube-videos där man bara såg han plocka upp hand och de skrattade nästan åt honom för att han fick så jäkla mycket. Fick inte han också en penalty bara för att han synade ner med nöt på det över en gång? Ja, just det, jo, det fick. Fast fick han en penalty? Jo, det fick han. Ja, för du får inte syna ner med bara en nöt. Ja, nej, den är precis, det är för, på grund av collusion möjligheter och sånt där. Han sa ju det, bara jag tänkte att han inte kan syna mig ändå, så jag synar bara ner för att jag vill, ja, exakt, precis. Men så får man inte göra, då fick han en penalty. Det kommer jag ihåg. Men hur gick han bort? För jag ser här att han bara var 56 år gammal, så han var ju inte gammal direkt. Det stod inte exakt, men det stod så här, Anderson said the cause of death may have been a blood clot, alltså typ en blodpropp. Ja, okej, men något form av... Och det är ganska vanligt efter efter operationer, men jag vet inte fan om han hade, här står det att han hade gått igenom, eller han hade haft en operation en dag eller en vecka före sin död. Så han fick för en blodpropp, vilket var tråkigt. Men det kanske inte var vid bästa hälsan överlag. Nej, men precis, nej. Så kan det varit, men ja, känns som en skogshuggare från USA som gick och tog den här turneringen med storm. Men lyckades inte finisha allting. Han spelade väl ganska märkligt, måste jag säga. Men det lyckades för honom. Men väldigt, väldigt tråkigt. Daniel och jag har väl haft lite som ett stående skämt med Darwin Moon och allt sånt där. Så det blir väl, man kanske får fortsätta för att hedra honom. Men riktigt, riktigt tråkigt. Så det, dagens tråkiga nyhet. Finished. Finito. Minns ni någonting annat ifrån honom? Vi har alltid en tråkig nyhet. Ja, nej, men precis. Men en sak som är ganska rolig, om vi kliver från Darwin Moon. Förut har vi haft den här tråkiga nyheten med Brad Booth. Och vi trodde att han skulle ha gått bort. Nej, Danne var stensäker på att han var död. Det var bara att gå vidare. Ja, men eller säg, inte jättesäker. Men när det brukar vara så att någon säger, missing in, bla bla bla. Så då tror man ju så här, men han har ju förmodligen försvunnit. Gå in och lyssna på gamla avsnitt. Jag tror Danne uttryckligen säger... Nej, det är nog kört. Ja, så det, men det är Danne så fort man ser. Jag har ju sett de här jävla med GV och krim. Alltså när det är så där länge folk är borta, så är det liksom extremt hög chans att personen är död. Ja, men jag trodde ju verkligen det. Alltså faktiskt. Jag gick bara på statistik, men som vanligt har jag otur, men det är kul att han lever i alla fall. Otur. Ja, han slår bara Danne. Det lät lite, exakt. Men det är också man tänker. Vi hade en bett mot det. En person som är borta så länge, det kommer nyheter om honom och allt. Han märker inte, han är bara typ trollat nya eller någonting sånt där. Men i alla fall, det kom en nyhet om att han är alive and well, hade hans familj bekräftat. Så det tog typ bara 2,5 månader innan det kom fram att han faktiskt inte var död som många trodde. Men jag vet inte exakt om det här, det borde ju vara stämma i alla fall, men det var ju rapporterat från dem, men han har inte gjort något statement själv som man tycker borde, man kanske gjort bara, I'm not dead, I'm here.
men säga, vad han för skyldighet att gå ut och säga, men jag lever. Nu vet man om det, så han kanske bara behöver tid för sig själv. Mm, nej, men precis. Drogen. Men det var en rolig nyhet, måste i alla fall säga, att han klarade sig. Så det var det. Gick även igenom det här med Mike Postel, som var typ den stående punkten i typ alla nyheter 2019 när det väl inträffade. Och det är det här killen som i princip tittade i sin telefon mellan benen när han spelade poker. Och sen jobbade han, alltså det här är det som det spekuleras i, att han jobbade tillsammans med kasinot där de spelade, så de gav informationen till vad som... Åtminstone någon på kasinot. Det var ju alltså det de gjorde var att de livesände cash game. Och precis, att han hade tillgång till den livesändningen i realtid och kunde se vad de andra hade. Exakt. Och han gjorde, alltså det, om ni tittar på det, sök på Mike Postel, typ hands allting. Det finns extremt sjuka händer som han lägger och han synar i vissa lägen. Och han gör bara extremt konstiga grejer. Och, ja. Ja. Och jag ska bara säga det, det som kom fram nu i alla fall, det senaste var att, alltså det verkar inte gå vägen, för de verkar inte kunna komma fram med något bevis. Typ advokaterna går ut med att, ja men det finns inget som kan fälla mig, och de här grejerna verkar inte räcka för att de inte är tillräckligt konkreta, för att det är liksom så här bedömningssaker, att ja men utifrån det han gör är det sannolikt att han gör det här i andra spots. Det verkar inte räcka i domstolen, och de hade typ begärt massvis med miljoner i skadestånd från kasinot och från han. Men nej, nu verkar det som att ja, jag vet inte, det hade kostat typ så här en halv miljon i rättegångskostnader och massa skit. Så ja, jag vet inte riktigt. Det verkar inte som att man får något slut på det, att han kommer bli dömd eller liknande. Men såklart, man ska bli dömd utifrån det som domarna och rättegången. Ja, så är det ju. Alltså, även om han blir frikänd så att säga, så kommer ju fortfarande poker-communityt ha dömt honom. Och det är ju tråkigt om det skulle finnas den minimala chansen att det är så att han är oskyldig. Vilket, som jag tänker, alla vi som spelar poker och tittar på de här händerna, är att om det är så att han typ, jag menar, säger, när han får in 5-4 off mot S-kung och sen foldar han kung mot SS och typ såna där saker. Jag menar, eller när han... Alltså det är exakt, det är för många händer under för lång tid, allting bara är perfekt, och det är alltså, man har aldrig upplevt eller sett det någon gång förut någonsin. Nej, precis. Ibland kör han jättelöst, och ibland när han är uppe mot, han har nötfärgen mot en straight flush och bara synar. Han träffar kåk mot kåk och får inte in det. Typ såna här sjuka saker, och spelar alltid perfekt utifrån det som vi har sett i alla fall. Det är kanske saker som folk inte visar som är mer reasonable, men det är från det som man har sett i alla fall, som typ Joe Ingram och de här lagt ut, där är då, jag vet inte om det är extrem vinklat, men det är riktigt. Nej, riktigt men sjukt. Alltså Joe Ingram har ju suttit och gått igenom hela sändningar. Ja, alltså precis. Så här, inte bara plockat ut visst de sjuka, så han har gått igenom hela sändningar med liksom alla händerna och sånt där, och bara kolla. Det är fascinerande. Ja. Men samtidigt finns det inga, alltså, bevis, alltså konkret är det. Det kan ju fortfarande vara, alltså rent sannolikhetsmässigt skulle det kunna vara slumpen. Exakt. Så. Precis som att om det blåser i öknen, så finns det ju väl ingenting rent teoretiskt som säger att det inte kan blåsa och bli till formen av ett sandslott. Men det är ju extremt, extremt osannolikt. Okay. Men det är inte teoretiskt omöjligt. Ja, nej men precis. Till exempel. Ja, nej exakt. Men det... Jag inte på det, men jag har för mig den. Sandslotts Robin. Ja, men alltså att det skulle kunna bli, det skulle kunna bli, alltså exakt. Det är väldigt osannolikt, så att det är tillräckligt osannolikt för att det inte ens ska vara möjligt i princip. Men ja, man får titta och göra en egen bedömning vad man tycker. De har i alla fall gått ut och försvarat sig, såklart, Mike Postel och hans advokat. Och det som hände i alla fall var att Mike Postel tweetade om att det kommer komma ut en dokumentär där han ska tala ut om allting. Och då ska han ska, as much as I like to say, all I can really say right now is that I have my side of this entire fiasco to tell. It won't just chock the poker and gambling industries, eller industries, but the entire world. Så det verkar som att han vill gå med en jävla worldwide dokumentär. Det skulle vara så jävla kul om hela den dokumentären är inspelad från vinkeln som att kameran är mellan hans ben. Ja, fy fan, att han erkänner. Det här är en jävla social prank, liksom så här. How I fuck the whole gambling community, eller någonting sånt där. Ja, eller hur? Alltså, helt sjukt, ja. But I won't pay it back. Nej, fy fan. Det där, det ska bli intressant att se. Jag fattar, ska han verkligen inte bara hålla tyst? Det känns som att om han, det är så uppenbart
Ska man gå ut och försöka försvara sig? Ja, jag vet inte. Han samtidigt, alltså, Brian frisläpp så in the eye of the law, så är han ju, då är han ju oskyldig. Precis, man kommer ju bygga, förmodligen vill han ju bygga vidare på det här så att han blir väldigt känd. Och sen, jag menar, kända scammers och kända såna här, de blir oftast typ att de tjänar väldigt bra på det. Då kan de gå och bli så här rentvådda och ja, hur hela poker-community var emot mig och jag vände det mot allting. Och han har ju blivit känd liksom över, ja men, han var ju med på nyheterna i USA och allting sånt där, så vi får väl... Ja, ingen visste ju vem du var innan hela det här. Nej, precis. Spektaklet. Nej. Nej, det är en dokumentär som jag skulle se faktiskt, och se hur, det är, ja, kul. Ja, precis. Ja. Vi får se hur det utvecklar sig. Jajamensan, så är det. Och jag hade väl nästan planerat att det skulle vara ett litet semi-kortare avsnitt, i och med att det inte hänt så otroligt mycket. Men såklart, jag tänkte innan vi släpper vidare till ett quiz, så tänkte jag, ja, vi ska se, vi kan nog ta den här, om vi ska ta den lite kort, en punkt om en som är B-Coop main event mästare som heter Steven SVZFF Van Sedelhoff. Så jag tänker bara ta lite kort om hans fem tips för att man ska lyckas genom turneringspoker, och det har vi gått igenom förut, så jag ska bara ta det kortfattat så alla vet. Och då i alla fall, 1. It all starts with a learning mindset, och alla vi håller med, jättebra punkt. Man ska vara nyfiken på ett spel, man ska vilja lära sig, man ska gå efter ja, men kurser, läsa i poker, man ska prata med sina pokervänner, man ska spela mycket och egentligen fokusera mycket på teori och inte bara spela kanske. Robin skakar lite på huvudet. Va? Nej, jag knäckte bara min nacke. Ja. Jag håller med. Han håller med. Precis. Punkt 2 är proper nutrition is key. Och det här är väl någonting som jag tror många förmodligen... Ja, men exakt. Jag tror att det är många som inte riktigt tänker på det här med kosten. Jag tänker inte alltid jättebra på kosten när jag äter, att man kanske ska försöka vara så jätte... Ja, men dricka mycket, man ska äta nyttigt, man ska sova bra. Såklart man försöker göra det till en viss gräns, men att ha det optimala hela tiden kanske man inte alltid behöver heller på vår nivå. Ja, jag önskar att man inte behöver sova alls, men utöver det så håller jag med. Ja, men maten, ja, den är ju viktigare än vad man tror. Det är när man börjar komma upp på typ så här, nu inte elitidrott, men jag menar, vill man hålla sig i bästa möjliga shape och allting, så ska man ju fokusera på maten. Så ja, det kan ju vara tips att när man ska... I alla fall att inte äta, alltså att äta så man inte tappar energinivån, koncentrationsnivån. Precis. Alltså, sen är det ju bra att äta bra mat också. Exakt. Ja, men just det där har jag ändå tänkt på, för så här, alltså professionella, jag menar så här, riktiga elitidrottare och sånt, de har ju alltså riktiga kostscheman och sånt där. Men just där när man sitter så här långa grindperioder, då handlar det ju mer om att behålla eller så här få små tillskott av energi under tidsgång, för det är sällan en liten drottare utöver någonting i 8, 9, 10, 11, 12 timmar, om de inte, ja, springer maraton eller vad fan de gör. Exakt. Men sen får jag bara säga, det är också så här, att veta vad ens kropp reagerar bra på allting, så man inte äter någonting som typ dödar den helt och hållet. Jag menar, ibland så kan det vara att du får en riktig matkoma och som sätter den sig där typ en, två timmar, så kan man inte fokusera. Ja, du ska inte ta 4 stycken pitepaltar i 5 i pausen. Nej, precis. Då kommer man ju bli ganska... Men en liten lingongrova med någon krispig sallad på. Ja, fan, det lät gott alltså. Sen ett glas isvatten. Rätt upp i röva. Exakt. Ja, då vaknar man till som fan. Men det är ett tag så åt inte jag i princip någonting när jag spelade, för att jag håller fokuset mycket, mycket bättre när jag inte äter. Det har egentligen alltid varit så när jag har sportat sånt också. Äter någonting på morgonen, kanske någon lite lätt lunch, och sen kör jag bara. För att jag hatar att träna och spela när jag har käkat mycket. Det går inte. Det blir så jävla seg alltså. Ja. Men alla är different. Här har han också en grej som heter muscle is underrated. Och det var väl lite det som vi kom in på förut med nutrition också. Man märker att det här är ju förmodligen en spelare som tar väldigt mycket på allvar det här med kosten och att man ska träna och man ska sova bra. Så han förespråkar att såklart för att kunna sitta de här sessionerna och vara pigg och kunna ha huvudet på alert och allting och må bra med sig själv, så att man inte bara sitter ner hela tiden och kanske bara låter kroppen förfalla och man inte orkar göra någonting, så är det viktigt att träna, hålla kroppen i trim, vara på, ja men, ja, ha energi och hålla fokus. Så det är en sån sak som man menar med muscle is underrated. Och jag har väl lite, nej, liksom, det,
Ja, det har ni 100% rätt i. Och så är det. Och det är någonting som är, när man spelar väldigt mycket poker, så jag skulle vilja säga, ibland är det ganska svårt när man jobbar heltid. Det är också en ursäkt, ska jag säga. Man får verkligen välja sina saker som man prioriterar. Men när man jobbar typ 9-10 timmar per dag och ska ägna mig att orka samtidigt som ska grinda, alltså det blir fan hur mycket som helst. Jobbar du 10 timmar, ska grinda 6-7 timmar, vilket jag ofta inte gör, men kanske 5 timmar, och sen ska du träna på det 1-2 timmar. Ja, det går att göra, men det blir väldigt fullspäckad då. Och ja, ibland har man inte alltid när man, energi. När man har ett förhållande också, och man ska, där måste man också vårda och lägga mycket tid på. Precis, men det kan ju också vara så här att man bara så länge som man kör ja, men typ säg en halvtimme och träna. Det räcker ju oftast, alltså, du får kanske inte världens muskler, men gör det bara. Jag brukar gå upp på morgonen och försöka göra någonting, och det är väl det som ofta ofta kan räcka. Så någonting i alla fall. Ja, jag vet inte om ni kvalificerar där, men precis. Kanske. Ja, kanske. Ja. Då räcker det med 2-3 minuter också. Man kan hålla på i 2 timmar. Ja, precis. Roven har talat. Muscle is underrated. Precis, precis. Så är det. Den här är lite speciell. Jag har inte hört den från någon annan, och jag vet inte riktigt hur jag ska kunna koppla den heller, men han har Address Childhood Traumas. Och vi ska se här. We all emerge from our childhood sporting one or several traumas. Så att man ska, ja men precis, man ska försöka ta tag i de sakerna som har varit med en sedan man var liten. Ja men det är såklart jättejobbiga saker som man kan höra när man var liten, att man är för fet, man är för svag, man är för lång, man är för dum i huvudet, man är för ful. Alla sådana där saker måste man, ja men det läser från sin dagbok. Ja, eller hur? Det är den här. Nej, men alltså, nej, menar... men alltså vadå? Den är i och för sig, många av de här punkterna går ju att applicera på livet generellt. Exakt. Inte bara för poken. Och den här sista punkten är väl lite sånt. Men ja, men då pratar man alltså rent psykiskt att må bra också, precis som fysiskt, att man tar hand om och äter rätt och sover bra. Och med det kommer ju en bättre psykisk hälsa också, skulle jag tippa på. Precis. Men det är också så, jag menar att om du sitter, jag menar du kan ju ha många av de här sakerna, men sitter du hela tiden och egentligen mår dåligt i grunden, ja du kanske inte kommer bli världens bästa pokerspelare, för att du har dina demoner att, ja men jobba på, och inte bara demoner utan att du har de här sakerna som hela tiden biter på en. Så jobba med sånt, försöka komma över det och bearbeta det, är också någonting som kan hjälpa en till att bli bättre poker. Så det här är såklart, bli en bra pokerspelare, inte bara turneringar. Men så är det någonting som hjälper. Att bli en BMD, det här låter ju som att bli en bättre version av sig själv. Ja. Alltså en hälsosammare, både i kropp och själ. Precis, och de här sakerna försöker man ju leva efter så gott man kan, men ibland så prioriteras de bort för att man inte alltid har energi. Och har man inte energi så föder det andra saker. Ja, det är ett litet moment 22. Om man gör de här grejerna så får man bättre energi i längden och sånt. Men precis, man gör det inte för att man inte har energi att göra det. Exakt. Så det bästa... Men det är såklart, det finns ju väldigt mycket ursäkter. Vill man verkligen göra såna här förändringar så kan man göra det, bara man prioriterar det. Och precis, kör efter. Ja, handlar mycket om mindset. Man får jobba in och man får försöka etablera den här viljan att aldrig ge sig och verkligen satsa på någonting man vill. Så vi ska se. Sista punkten, create an optimal learning environment for yourself. Alltså att man ska försöka ha en miljö omkring sig som är helt optimal för en. Ja, men är det så att man sitter i en jordkällare och spelar, det kanske inte är det bästa liksom så här. Utan försök ha bra gear när du spelar, du har ett rum med bra temperatur, du har ett bra förhållande som du trivs med, du har bra vänner och allting, bara så att det blir en bra miljö runt omkring dig. Ja, sen tror jag också det han menar också med learning environment är att om du kanske lär dig bäst av att kolla på coacher som kanske har spelat in material med ljud och bild, gör det. Vissa kanske lär sig bättre av att läsa böcker eller jättesvåra matematiska formler. Då ska man lära sig på det sättet. Precis. Det är också, han pratar mycket om studieteknik också. Att man ska, det finns kanske inte bara en rätt väg att gå, även fast det finns olika grader av bra info såklart. Exakt. Så är det definitivt. Jag ska stänga den så. Jajamensan. Det var egentligen de punkterna som gick igenom lite kort, kanske lite längre än vad det blir, men det är såklart man ska hinna diskutera. Roliga punkter, bra att fokusera på, och tänk på det när ni kanske ska etablera en utvecklingsplan för er själva, eller vad man ska kalla. Så ja, sista frågan i alla fall nu innan vi, eller var det någonting du vill tillägga, Daniel? Nej. Sista frågan innan vi går över till quizet. Vad är eran go-to-macka på Subway, vill jag veta? Oh. Enkelt. Daniel börjar. Chicken teriyaki
med det fan var länge sedan dock jag käkade. Ja, jag tycker det är nice. Nog, fan, det är jättelänge sedan. Du visste direkt, du blev sugen på Subway nu. Vart jag jag varit hungrig nu alltså. Det är gött med macka. Chicken teriyaki på ost och oregano och bröd. Det ska det hette, jag satt för nöjd vad det hette. Ja, exakt. Och sen, det är viktigt att ha rätt sweet onion sås, fast jag hatar lök. Den är god dock, alltså. Den är svingod. Ja, och vitlök. Alltså, den kombon är bra. Ja, och sen, ja, vad man vill ha på. Stark ost såklart. Det är... Ja, det var den. Det är... Men grönsakerna, då? Kör inga grönsaker. Ja, sallad, gurka, tomat. Ja, jag nöjd. Oliver ibland. Så här, men, ja. Ja, jag kör allt utom tomat. Ja, du kör allt. Jag älskar ju så här. Ja, jag har allt förutom just tomat. Jag älskar ju så här. Inlagd så här gurka. Ja, den är goda. Och så här oliver och jalapenos. Men jag har ingen goat och så. Jag vet inte vad jag brukar. Jag kanske också brukar chicken teriyaki eller typ skivat kycklingbröst eller någonting. Men det var alltså det var svin. Det måste ha varit 1,5 år sedan jag käkade på Subway. Kaka, chips eller äpple? Inget utav dem. Chips. Nej, men om du måste välja. Kaka. Kakan var ju bäst förut, men nej, nu kan jag inte käka den. Men den är ju alltså den jag, är så bäst. Jag är mycket mer för salt än för sött också. Okej. Okay. Saltchips. Mm. Ja, det kom vi överens om när vi pratade desserter där för några veckor sedan när jag sa ost. Ja, just det. Chokladpudding. Jag vill ha en ost alltså. Ja, men du hade du ingen sån här om en typ om du får välja en. Man brukar alltid få välja typ ja men om man nu vill ha. Skagenröra, tonfisk. Nej, men ja men då det var nog det är nog kyckling någonting. Mm. Du då, Martin. Ja, beef, alltså, nej, det är dock fast nu tänker du på Max. Den är dock jävligt ja, nice. Ja, men i alla fall det finns ju tre stycken som jag äter. Och det finns ju en där du bara kör sallad, vilket ändå var ganska gott. Det blir en mindre macka, men sen finns det en som heter Spicy Vegan och en som heter Chickpea Quinoa. Den med quinoa är jävligt jävligt god, så jag ska säga vad jag brukar göra. Sesambröd för att jag tycker om de här fröna för att de blir så jävla ja men det är gott. Ja, men jag vet inte hur jag skulle beskriva det. Crispy quinoa. Och sen kör man ingen ost. Det är tråkigt om det skulle kunna haft någon ost. Men i alla fall, sen kör man alla grönsaker förutom grön paprika. För det är så jävla äckligt. Nej, men alltså, jag undrar ju, varför har de grön? Ja, eller hur har alla? Röd och gul. Och de har men massor. Det är väl en kostnadsfråga. Jag antar att gröna är mycket billigare. Den är så jävla äcklig. Det är ingen som vill ha den. Jag hatar grön paprika. Jag fattar inte ens varför man har det. Nej, den är ju äcklig. Oliverna är bra. Oliverna är skitbra. Även om det är bara budgetoliver så är det nice med svarta oliver alltså. Mm. Ja, men det är alltid gott. Och sweet onion och sen har de ju en vegansk vitlökssås. Så det görs ju samma som dig med såserna. Ja. Så det är jävligt nice. Och alltid salt och peppar. Ja. Så det är, ja. Och sen brukar jag köra lingondricka till också faktiskt. Mm. Lingondricka är gott. Ja, det är riktigt fint. Så det är go-to-mackan faktiskt. Och sen varvar jag den med den här andra spicy vegan. Så de är riktigt schyssta i alla fall. Så ja, det är go-to-mackan. Va? Har du laddat nu? Sista. Oh, nu sista quizet, kör vi. Ja. Daniel drar igång. Det är det din tur sen Martin? Så är det min tur igen. Nice. Jajamensan, ja. Ja, då kan vi källa lite. Ja. Så är det. Jajamensan, vi kör väl ångloket nu. Quizform. Kör vidare till quiz. Ja, Danne, ska vi tuffa lite? Ja. Tju, tju. Ja, 10 poäng. Jag föddes 1983 i ett land där jag garanterat är den näst kändaste pokerspelaren. Vid 15 års ålder började jag lira poker. Allt började med att jag varit inbjuden till ett homegame hemma hos den mest kända pokerspelaren från mitt hemland. Galen har jag kallats av många. Ett exempel på detta är att jag har varit mästare i mitt hemland i vattenrutschbana, watersliding, 2009. Mästare i vattenrutschbana. Ja, alltså, tänk en svensk mästare, alltså förstår du? Alltså, ja, ja, ja. Ja. Alltså, jag tänker så det var en ganska tung titel. Jag tänker mig en grabb som så här, ligger på rygg. Han har så här, bara skulder bra, bladen tar i vattenrutschkanan. Och ja, han har dragit ner badbyxorna också, så att han åker på röven. Ja. Han glider på mindre friktion och bara glider snabbt. Ja, exakt. Han snodde allting. Jag kan vara tyst nu. Jag vet inte så mycket mer. Jag tycker
8 poäng. Vi fortsätter. Ja, 83. 8 poäng. Som Kexet brukar säga, man måste ju bjuda till med en show. Det kan man nog lugnt säga att den här personen har gjort. Eller nej, just det, jag pratade så. Det kan man nog lugnt säga att jag har gjort under mina år som pokerspelare. Jag har med min aggressiva spelstil och trash talken gjort mig känd världen runt. Jag har haft höga toppar och dalar. Och jag kan erkänna att det där med bankroll management inte är något för mig. Biljard var något jag var duktig på. Och jag vann hela 2 juniormästerskap under min aktiva karriär. Sen tog pokern över mer och mer. Fy fan. Ja, jag vet inte fan alltså. Jag har ett namn i huvudet just nu. Men det är alldeles för vaga grejer du har sagt nu, så det kan inte gissa. Alltså, man kommer ju... Det kan vara lite tunt på 6-poängsnivån. Det är det kanske. Ja, nu är det så idag. Jag vet inte, Robin. Jag kommer inte kunna gissa heller. Ja, här kommer ju lite... Ja, här kommer 16 då. 6 poäng. Jag har deltagit i både Poker After Dark och High Stakes Poker. Året 2011 vart jag även den spelare som tjänade allra mest pengar på nätpoker. Detta var på det absolut högsta cashgränsen som gick under den tiden. Och jag och den kände filosofen Freud har något gemensamt. Vad säger jag dock inte? Jag kan läsa om den. Nej. Var näst kändast i sitt land. Ja, han är, ja, enligt, ja, alltså enligt mig så är han det. Och enligt andra. Eller jag tror, alltså, ja. Mm. Ja, jag har en idé, men jag vet inte. Nu säger han det igen, alltså. Ja, nej, jag kommer inte. Nej, jag kommer nog inte kunna gissa det så. Åh, Cicero. Nej. Ska jag gissa? Åh, han är hyfsat känd. Han har ju varit deltagit i Poker After Dark och High Stakes Poker. Ja. Han har spelat högsta cash game-nivån online. Höga toppar i djupa dalar. Det finns egentligen bara en som jag tänker på. Nej, jag kan inte gissa än dock. Det är inte bra. Vi kliver. Ja. Då kliver vi. 4 poäng. 2008 var jag även med i det svenska tv-programmet som gick på Kanal 5. Robin! Ja. Ja, du får... Ja, vi får... Ja, du kan tyvärr inte läsa vidare. Ja. Nej, du får läsa vidare efter jag har gissat. Alltså, jag borde ha vänt lite, men jag tänkte att Martin... Ja. Ja, de andra ska ju få höra. Det var ju ett gäng med i det där programmet. Jag vet, men alltså så här, jag kan absolut ha fel. Men det här har jag tänkt på sen du sa vattenrutschkanan när jag känns i sitt land. Men jag har ingen aning, alltså det här är en riktig gissning. Okej, okay, du har svarat. Okej, okay. Var vi någonstans? Det är nästa ordet. Jag börjar om den där för att så inte det blir så. 2008 var jag även med i det svenska tv-programmet som gick på Kanal 5, så kallades The Game. Det var jag och en massa skandinaviska spelare som spelade poker. Jag var en av dem som vann mest. På tal om Sverige så har jag spelat mot svenska Isildur ett flertal gånger på det högsta high stakes cash gamesen på nätet. I mitt absoluta favoritspel Pot Limit Omaha lyckades jag vinna en pot på hela $421,000 samma år som jag vann mest av alla. Alltså samma år som man vann, alltså 2011. 2012 kom en av mina största turneringsvinster då jag och min landsman satt på finalbord i EPT Barcelona. Jag slutade tvåa efter att ha slagit ut min landsman. Jag med röd hatt på huvudet och min landsman med svart hatt. Ja, du vet. Min, jag tror inte min gissning är död. Jag har ingen aning. Jaha, jag vet precis vilka det är. Jag vet vem det är. Och jag vet vem det är. Ja, jag går på tvåan då. Ja, men jag ska ju ta tvåan. Men jag vet ju om det är. Jag får gissa på fyra. Nej, just det. Men det, får jag bara säga en sak vad som händer i den här handen. Det är väl då som någon typ så här 6-7 bett bluffar. Ja, jag vet inte, skitsamt. Nej, jag kommer inte. Nej, strunsamma. 2 poäng. Mitt hemland är det tusen sjöarnas land. Sigmund var även mitt nickname jag gjorde mig mest känd under fulltidsklient. Där har ni för övrigt kopplingen till Freud. Alltså Sigmund Freud. När något
inte. När något inte, vänta, vad fan? Okej. När något inte är bra, dåligt eller uselt, så får man ta, så får ni fram mitt förnamn med denna synonym. Okej. Så när det här är alltså, jag tar om det. När något inte är bra, dåligt eller uselt, så får ni fram mitt förnamn med denna synonym. Alltså ett annat ord för de här tre exemplen. Efternamnet är ett speciellt folkslag, minoritet, som bor i norra delarna av Norden / Ryssland, som oftast är duktiga renskötare. Lägg sedan på is efteråt. Jaha, du gör det verkligen lätt på tvåan jämfört med så här fyran och sexan. Men ja, ja men alla, vi låter väl folk tänka lite. Men ja, ja det är exakt de som sitter. De sitter ju med, jag trodde de satt med silverhattarna, för det är då som de sitter där och... Jag trodde också det, jag kände igen det, guld och silver. Ja. Men, sen när jag tittade och sökte upp på YouTube, då hittade jag bara svart och röd hatt. Jag bara var helt... Är det inte då den där... Det är i också... den potten, när han slår ut honom, då har de röd och svart hatt. Ja, men jag måste bara säga, du vet, är det inte den... Det är den turneringen, tror jag, som det händer en sån där grej, att det är någon som synar med nöten. Och sen, det är typ en rysk som... Ja, men exakt, för då sitter han där. Du vet den andra killen som kommer tvåa, eller är det, vem är det? Okej, den vi alla svarar nu, det är Ilari Sahamis, a.k.a. Ja. Sigmund. Yes. Som är det rätta svaret, och Robin drog den på fyra, va? Ja, jag tänkte inte gissa till. Alltså när du sa att de vann ruschen, vattenrushkana, och han har höga toppar och djupa dalar, och han var näst bäst i sitt land, och tänkte, och för 83 tänkte jag, det måste vara Ilari. Ja, det var bra faktiskt. Men jag har ingen, alltså jag vet ju inte om att han har vunnit den jävla ruschkana, men det känns bara som en sån grej han skulle vara stolt över. Ja, exakt, exakt. Ja, jag kom inte på den faktiskt. Jag fastnade på, jag tror att Turitz är född 83 också. Så jag fastnade på han. Alltså jag borde ha, hade jag varit en Martin early stage, jag på den här gissat på 8 poäng. Men det var kul att jag fick mer än 2. Jag brukar bara få 2. Ja. Är det där var fint ändå. Bra jobbat. Ställning. Nu ska vi se. Då Robin hade 40 poäng, har nu 44. Yes. Martin hade 46 och har nu 48. Och jag har 46 då. Då leder jag. Det skiljer bara 4 poäng nu. Ja, det är vackert. Alla 3. 2 poäng, så. Och skriver upp Ilari. Ilari. Så är det. Det ska tilläggas också, jag tror att det där folkslaget vi pratar om är ju samer. Jag tror att de flesta samerna bor i Stockholm. Så är det nog. Det var väl många som flyttade ner. Ja, men okej, många, men nej, jag visste inte om man kallar det folkslag eller minoritet. Jo. Jag försökte googla dem, men... och sen grejen är ju så här, jag vet inte om jag, men synonymen var i alla fall illa. Och då till illa, och sen vad var den andra grejen? Illa och is. Samis. Ja, så man får ju försöka. Ja, det var svårt, det var jävligt svårt. Ja. Men det var bra ändå. Jag gillade det. Det var bra. Bra quiz, hör du. Bra. Mm. Så det var väl egentligen det för denna podd. Yes. Precis. Avsnitt 29 är avklarat. Nästa gång går vi för nummer 30, vilket ska bli riktigt fint. Så vi tackar för alla som har lyssnat. Ber alla fortsätta kämpa i Premier League. Vi kämpar på i Stryket och EU-tipset och travet och definitivt också i pokerturneringarna och mycket mycket annat och med communityn överlag. Så säger vi allesammans. Ni får ha en superfin vecka. Säger vi hej då. Ha det bra. Ha det bra. Ciao. Hej då. Hej då.